Hej, välkomna till vår kanal. Idag ska Figge vinna i golf. Hej då. Oh, hade du landat in där, då hade jag blivit så förbannad och rage-quittat. Gott folk, välkomna ska ni vara till en sprillans ny video här på vår kanal. Nej, så vänder det! Jag känner det! Rackarns bananer. Rackarns bananer. Varför försöker jag? Ja, jag lyckades. Oh, wow! Det var ett hål. Jaha, du såg inte det? Nej, det såg inte jag. Uppenbarligen inte. Ja. Okej. Okay. Ja. Fan. Jag säger att du fortsätter. Hur ska man kunna, veta det? Jag vet inte. Jag krisvippigt då. Nej, precis. Där. Lugnt och försiktigt och balanserat. Nu jävlar ska vi vinna. Åh, what i höla. Boink. Ja då, fick en lite knuff. Mm, det är helt okej. Du ska vinna det här. Ja, ja. Absolut. Du jag leder ju nummer två. Ja. Två är ju inte så mycket. Vet du vad vi bit? Nej. Allt kan hända. Fan, ta dig. Varför då? Jag har sköt lite hårt. Nej, det är en sån här liten piskulle. Ja, du älskar piskullarna. Gick bra. Ja, gick bra. Jag hörde det. Inte för hårt nu, inte för löst. Perfekt. Bra. Oj, nu gjorde jag en sån. Oj då. Ja, vad dumt. F som i fail. Ja, så ja. Yes. Fyra, då leder du med tre. Ja, nu känner jag mig på gång. Oh, det är två dansande korvar där uppe, det älskar du. Dansande korvar? Ser du dem inte? Nej, inte några snurrande korvar, men där uppe. Nu gjorde jag fel. Sluta störa! Sluta stöna. Där uppe, ser du inte korvarna längst upp där? Ja, där dansar de faktiskt. Ja. Små ryck. Dansande korvar. Ja, nu tappar jag ett slag här bara på grund av dig. Korvbanan, och så kan vi ha... Kolla här, vet du. Titt på den här korv... Här har vi tumnagen för korvbanan. Ja. Och så ska jag lägga in korven med sin... Nej, korven. Så ska jag lägga in Figgen med hans korv också. Den där som du står och viftar på. Ja, det låter jättedåligt faktiskt. Nej, men du fiskkorv! Du vet väl vilken... Den giffen! Ja, jag vet mycket väl vilken korv du menar. Åh, kringlor! Där! Kringlor! Kringlor! Jag har träffat någon som är så jävla söt monster som... Ja, du tycker jag är söt. Jag åt kringlor i Tyskland. Ja, det förstår jag. Fan, det var inte så gott som jag trodde. Nej, det är ganska överskattat. Jag fattar inte varför det ser så gott ut när du vet, man liksom ser det på filmer och så, videos. Att bara, kringlor. Här var det gott med en kringla. Men det smakar ju... Jag har tappat allt! Det är ju bara torrt och salt. Ja. Det är ju inte ens gott. Eller ja, Nej. Det kanske är gott. Jag kanske smakade fel kringla. Kolla, där är en korvgubbe. Nu har jag tappat allt. Du är en korvgubbe. Du är snart 40. Ja. Tio slag, vet du. Fy fan. Lugna oss lite med snicksnacket. Jag tror att man kan få en olika... Vänta, va? Olika saker. Hur ska man... Jag tror jag något sådär. Det var inget bra. Du såg väl att det var... Ser du inte att det är en liten... Jo, jag ser rampen. Jag är inte helt dum i huvudet, krisippigt. Du är dum i huvudet. Fy fan, vilket jävla flytande... Nej, det där var ju bara... Nu är det lugn och genomtänkt, förutom att jag fastnar på... Här sitter jag nu. Ja, jag kan putta ut det. Nu ska vi se. Lugnt och genomtänkt. Nu försöker du med att... Varför fick jag starta här? Fan! Det är konstigt. Ja. Double bogey. Igen ett slag på yppigt. Jag är inte blind i ögat, säger kråkan. Va? Har du läst nu för dumt? Nej, vi läser Mamma Mu hemma just nu. Ja. Jävla bra böcker egentligen. Det är inte barnböcker alls. Är det en sambo som läser för dig eller läser du själv? Alltså, det är inte barnböcker. Det är barnböcker, men det är inte barnböcker. Du vet, lite som att man kollar på en rav. Åkte jag ut där. Man kollar på en Disney-film när man är liten och får en uppfattning. Och sen kollar man på den när man är tonåring och får en annan uppfattning. Sen kollar man på den när man är vuxen och då är det en tredje uppfattning liksom. Jag är utanför banan. Ja, gött. Det är fan om jag med. Hej då! Det var jättekonstigt det där. Ja, jag får lägga upp, jag tror. Jag
gamla kaskelott. Hej då. Nej, fan också. Ah, ja. Men det jag försöker säga här är att mamma nu är väldigt vuxen. Ja, det är väldigt mycket mörker. Och... ja, men kråkan är lite som Polski. Varför sa jag så? Jo, det är för att han som rekommenderade. Vad fan håller du på med nu då? Jag håller inte på med någonting. Ja, okej. Okay. Jag vill kroka dig! Polski vet precis vad jag menar när jag säger det. Oj! Fast inte riktigt. Alltså, kråkan är mer negativ och... vad fan hände där? Jaha. Kråkan är mer negativ och deprimerad alltså, än Polski. Alltså det är inte så att Polski är deprimerad och negativ. Men du vet, så jag menar, gå gärna in på de mörka grändarna i skogen så att säga. Oj, snyggt där fick jag en. Ja, men det tog ju sin lilla tid. Läs kråkan och mamma mu för fan så får du se. Du måste väl ändå lära dig läsa någon gång. Vad händer det här då? Förbannat. Oj, jävlar. Piss. Ruska. Det är en pissruska. Jag vet inte. Ja, det var ju... nej, men jag missar det här hålet. Jag är så trött på dig! Och din jävla mamma mu! Fan, vad bra. Då är allting frid och fröjd som vanligt här på kanalen. Hallå, Figgen. Hallå, så. Hur... tack så mycket! Träffar jag den bollen? Ja, kanske jag som träffar dig. Nej. Nej, det vet inte du. Och jag åkte rätt i min boll faktiskt. Egentligen skulle inte du vinna. Det diffar bara tre slag. Allt kan hända. Krax, krax, sa kråkan. Mm. Som dig på morgonen. Fan. Flax, flax. Puta TV då. Så whippigt när jag hade tur. Ja. Puss, puss. Tänk om du hade satt den där. Ja. Oh. Tänk om jag hade gjort det. Men nu blev det lika istället. Jajabula. Tappade utslag. Ja, det gjorde jag. Vad ska jag säga? Jag gjorde det. Det var dumt. Men oftast så tappar man faktiskt när man är elak. Ja, det är sant. Elak. Jag är king. Elaking. Oh, wow. Hur länge har du fått vänta på den då? Nej, jag kom på det nu bara sådär. Prutti bang bang liksom. Ja, du är prutti bang bang. Prutti bang bang. Ja. Oj. Vad hände där? Det är jag ibland. Jag vänder mig och kollar på den här snyggingen. Oj, vad snyggt. Oj. Det var inte riktigt planerat så, men det var ganska bra ändå. Där var snyggt, Figgen. Kolla vad snyggt. Uff. Oh. Det var så jag tänkte. Ja. Nu bidde det inte så på första försöket. Nej, det bidde inte några byxor till Whippy. Det bidde inte ens en t-shirt. Har du byxor på dig idag? Jag har på mig byxor. Mm. Gröna. Mm, jag med faktiskt. Joggingbyxor faktiskt. 399 spänn på Kubus. Fy fan vad dyrt för ett par joggingbyxor. Ja. Hur ofta joggar du då? Det är ju mjukisbyxor så det är ju inte ens joggingbyxor egentligen. Jag kommer ihåg när man var liten och kunde gå till Team Sport och köpa byxor för 99 spänn. Fast nu heter det väl inte ens Team Sport längre, va? Tre t-shirts för 100 spänn. Nu låter de mig vara. Fattar du det? Jag visste det. Jävlar! Jag hamnade fel här nu då. Jaha. Jag hamnade fel i livet, Chrissy. Nej. Nu tappar jag fler i slag här. Bra! Nu! Och nu ligger du... det är för tre slag. Ja, det var ju inte mycket. Det är ju inte 50 som sist gång. Nej, det är faktiskt inte. Då är frågan. Varför är det ett hål här då? Inte det du, så lever du längre. Ruska. Tunt. Varför skulle man vilja dit? Jag vet faktiskt inte. Nej. Ja, det är så kinesisk drake på den här statyn. Jade-drake. Mm-hmm. Heter det Jade? På engelska heter det nog Jade. Heter det Jade på svenska kanske? Jag vet inte. Vad heter det på kinesiska? Jag har ingen aning faktiskt. Jade. Jag vet inte fan. Chris Whippet, den bjuder jag på för jag är en snäll kille så. Bjussar du det? Fast är det en kinesisk drake? Fast ja, det är det nog. Jag tänker jag mer om det är asiatiskt att det är populärt med drakar, men det är ju väldigt mycket i Kina, är det inte det? Drakar, jo. Jo.
Jag tycker på andra sidan. Oj, så det enda jag vet, att det är drakar i Kina, det är från filmer, så det betyder ju absolut ingenting. Betyder ju inte att det är så. Nu är det bara två hål kvar, ser du, och det diffar fortfarande tre slag. Ja, det är lite näktergal. Det är du. Näktergalen sjunger. Näktergalen. Ja. Det här var jävla klur. Vad fan hände där nu då? Vad hände där? You spin me. Ouch! Bra där, Chris Whippy. Ouch! Varför var det så jävla bra då? Far! Därför nu behöver du... Det är ett slag. Och sen behöver du sätta den nu för att det ska bli lika. Så tar jag in ett slag och så tar vi in resten på sista hålet sen. Det går bra. Det går bra nu, kompis. Det går bra nu. Finns det inte en chans att du kommer ta in två slag på det här hålet? Titta här nu. Tänk om det hade varit en sån här... Man bara rullar in. Uff! Jag tar in två slag. Disk. Varför diskar du? Nej, därför. Varför säger du disk? Disk. Det är fisk, säger jag, ditt päron. Disk. Ursäkta? Hör du detta? Nej. Ja, du kommer föra. Jag vet inte vad detta betyder. Jag hoppas inte det betyder något konstigt. Nej, det blev fyra slag jag förlorade med då. Ja, det var synd. Ja. Det är kul att få göra din dag i alla fall. Varje dag är min dag. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp, en liten kommentar, en prenumerera så att ni inte missar nästa avsnitt som kommer imorgon. Så ses vi helt enkelt där och då. Det gör vi faktiskt. Ja, vad roligt! Ja, imorgon blir det Forest. Ja. Förhoppningsvis. Ha det bra, hej då! Ha det gott, hej!